Jag heter Johan och jag tänkte berätta om någonting som kallas för det utvidgade kollegiet genom en liten berättelse här. Det du ser på bilden, det är jag som ny lärare på väg till en skola där jag ska börja jobba. Och jag har sån tur att det är över 30 mattelärare på den här skolan. Massor med trevliga människor som jag kan diskutera med. Vi diskuterar tillsammans i arbetsrummet och delar idéer med varandra. Och dela material med varandra också. Det är gamla prov och övningsuppgifter och idéer och videor vi gör och liksom saker. Vi hjälper varandra och det är jättetrevligt. Och så går det 2, 3, 4 månader på den här skolan. Och sen så händer det någonting konstigt. Då är det någon som heter David Andersson som dyker upp. Han jobbar på en skola 40 mil bort och mejlar till mig och säger att du borde gå med i Twitter, Johan. Och se vad som händer där. Så jag gör det. Och då hittar jag en flod av diskussioner ute på nätet. Det är lärare, det är skolledare, det är skolutvecklare som diskuterar och bollar idéer med varandra. Kommer med förslag och tips och grejer. Och det dröjer mindre än en vecka. Och så hittar jag mig själv på någon form av spontankonferens som kallas för en EdCamp. Och det kallas för en knytkonferens också. Det är deltagarna själva som tar med sig idéer, saker de vill ta upp på konferensen, diskutera och jobba med tillsammans. Så det blir någon form av smörgåsbord av grejer att diskutera. Väldigt givande och roligt. Ett tag senare så startar Facebookgruppen matematikundervisning. Och den växer jättefort och nu har den strax under 7000 medlemmar. Och där diskuterar folk med varandra, delar tankar och delar idéer med varandra. Och det kan vara frågor om hur saker fungerar på andra skolor. Men det kan också vara diskussioner om själva matteämnet och vad liksom, som ingår och inte ingår. Och hur man ska tolka olika saker. Och massor med diskussioner. Och det är också folk som delar med sig material i den här gruppen. Saker de gör, uppgifter och övningar och tankar och sånt där. Och kollar man närmare på det så kan man hitta annat material ute på bloggar. Man kan hitta videor som folk gör och dela med sig till varandra ute på nätet. Och allt det här har skapat någon form av nätverk över hela Sverige. Där jag som sitter strax utanför Stockholm kan samarbeta med någon i Örebro eller i Värnamo eller i Karesuando eller i Skåne. Över hela Sverige. Och du kan vara med också. Var med, diskutera eller hålla dig i bakgrunden och lyssna och lägga in ett inlägg ibland om du tycker att det är värt det. Ett ställe som man kan göra det här på heter Twitter. Om du registrerar dig där, det är enkelt och gratis, så kan du hitta människor, skolmänniskor att följa och diskutera tillsammans med. Du kommer upptäcka att det finns massa diskussioner ute på nätet. Du kan till exempel kolla in någonting som heter Skolchatt som går på torsdagskvällar. Om du söker på Skolchatt då så kommer du definitivt att hitta massor med skoldiskussioner och människor som diskuterar skolan. Ett annat ställe där du kan hitta folk, det är Facebook. Det är snabbt och enkelt att gå med. Det kan vara värt att läsa igenom användarvillkoren lite närmare för att de kan vara lite speciella. Men här finns det då massor med diskussioner och diskussionsgrupper också. Om du söker så kan du hitta många olika grupper. Här är några förslag på vad du kan söka på för att hitta folk som håller på med matematikundervisning eller diskutera skolfrågor i allmänhet. Ett annat ställe förstås där du kan ta del av vad folk gör ute på nätet är YouTube. Det finns många andra ställen, jag tar bara upp tre här. Men YouTube är en av dem. Där finns det massor med videor och material du kan använda i klassrummet eller för din egen fortbildning. Om du söker på föreläsningar, om du söker på genomgång av centralt innehåll i matematik. Om du kollar på saker som förmågor, det finns lärare som presenterar matematikförmågorna och sånt där. Bara sök så kommer du hitta intressanta saker. Kanske kul, verklighetsrelaterade mattesaker man kan ta upp 4 minuter i sitt klassrum eller så. Det här är saker som folk gör ute i Sverige och i andra delar av världen och delar med sig av. Jag jobbar fortfarande på den här skolan, trivs jättebra och det mesta utbytet har jag av mina kollegor som jag har i arbetsrummet omkring mig. Vi diskuterar och delar saker och har jättetrevligt. Men jag vet också att jag finns i ett större sammanhang där vi diskuterar med varandra och byter saker med varandra. Och det är väldigt givande. Om du vill vara med så är du mycket välkommen och jag ser fram emot att se dig där förr eller senare.